Gösta Svenningsson föddes 1913 på Sjögatan i Jönköping. Fadern arbetade på Munksjö pappersbruk. Familjen flyttade senare till Norra Mosshult och därefter till Bonstorps kyrkby där en nybyggd fastighet, Lönnsäter, stod färdig 1946. Gösta Svenningsson startade 1941 åkerirörelse. I trafiktillståndet ingick både mjölk och virkestransporter. Fram till 1958 körde Gösta mjölklinjen söderut till mejeriet i Skillingaryd. Han var aktiv i företaget in på 1980-talet, varefter sonen Lars-Olof övertog och vidareutvecklade åkeriet. Gösta Svenningsson var under många år också aktiv inom kommunalpolitiken och även en av initiativtagarna till Bondstorpsbygdens samhällsförening vars första ordförande han var under åren 1973 83 Genom föreningens starka engagemang skapades förutsättningar för en omfattande byggnation av villor i kyrkbyn under slutet av 1970-talet. Gösta Svenningsson avled 1996 i en ålder av 83 år. Han vilar här vid sidan om sin maka Märta.